Jordens omkrets varken ökar eller minskar, men världens länder kommer allt närmare varandra genom den gränslösa IT-tekniken som ledigt och elegant kopplar ihop köpare och säljare, alldeles oberoende av geografisk hemvist. Som all utveckling representerar den växande globala marknaden både hot och möjlighet, beroende på hur skickligt man anpassar sig. Konkurrensen är knivskarp, men svensk verkstadsindustri håller överlag världsklass tack vare högteknisk kompetens och framsynt kreativitet. Det är här som vi på Duroc Machine Tool kommer in i bilden. Vi är en av Nordens och Baltikums ledande leverantörer av maskiner, verktyg och teknik till verkstadsindustrin. Och vår uppgift är att ta fram produktionslösningar som säkerställer våra kunders konkurrenskraft på den globala arenan. Duroc Machine Tool vilar på en stabil grund av tradition och innovation. Vi representerar flera av världens ledande tillverkare av maskiner, verktyg och tillbehör. Till exempel den koreanska maskinbyggaren Doosan, som är på god väg att bli nummer ett i branschen. Ingen tillverkare ger nämligen så mycket maskin för pengarna som Doosan. Något som allt fler verkstadsföretag upptäcker med förvånad förtjusning. Verkstadsindustrin är alltså en gränslös marknad. Och på samma sätt arbetar vi på Duroc Machine Tool. Våra servicetekniker och applikationsingenjörer jobbar över nationsgränserna i Norden och Baltikum. På så sätt kan vi alltid ta in rätt person på rätt plats vid rätt tidpunkt. Det betyder också att lokala kunskaper och erfarenheter sprids inom koncernen till nytta för alla våra kunder. Låt oss sammanfatta. Vi på Duroc Machine Tool är inte unika, bara väldigt duktiga i vårt arbete. Och våra produkter är inte heller unika, bara väldigt bra i sina funktioner. Det sammanvägda resultatet däremot, det är svårslaget.